Pedro! Hey. Gratuleer me dagen, Marius. Yeah. Ja, had ik een fantastisch. Ik kom net een Reinerietje. Ja, ik is ook. Ik zal een mooie fort zetten. Ja. Makkers. Ja, jullie. Thank you.
satan. Fan stock. Var det snær med øjnene? Nej, jeg tror ikke, det er det. Det har vi så kontrolleret der borte. Oi, sorry. Jeg kom borti. Jeg er litt sjokk, så jeg kommer hit til sånn. Det var ikke meningen. Jeg glemte å ta tenninga, vet du. Satan, det er vommet vi kom borti turta. Faen så flaut. To av tenninger som hjelper litt. Helge. Går det fint, eller? Hey, Elisabeth, du passer det.
Thank you.
irriterad som när folk bara så att de blir irriterad. Varför vet du rosa? Lambert. Egen kemisk upplands i hjärnan. Det är gott möjligt.
det er jo bare diesel. Thank you.
Thank you.